Tjena alla lägen och välkomna till ännu en video här på min kanal. Idag så ska jag visa när jag vann 2 stycken gånger. Jag har gjort en sån video innan, fast nu körde jag med Gunnar och Viktor, alltså min brorsa och Viktor. Han har varit med på flera videos, eller några. Och då så vann vi 2 games på rad faktiskt. Det var himla kul. Så jag hoppas att ni uppskattar videon och tycker om den, så nu får ni se den. Oj, jaha. Okej, vill ni ha... Vi kämpar då, vi kämpar hela vägen. Oj, det där var helt oväntat. Jag börjar flyga lite här med kötten. Nu kommer jag här. Ja! Kom. Vi måste dra nu, vi måste dra! Hur fan går man, hur backar man med skiten? En två! Vänta, jag klickar in fan en två! Ja, fyra, jag är inne! Ja! Det är bra! Jo, men... Det är en serie! Kämpa bara, gå in ett hus i retail! Eller lonely, det står final circle kommer hela. Nej. Vad gör ni? Vart ska ni då? Vi ska kämpa. Ska vi inte bara köra till lonely? Där är ju värsta sorgligt, alltså det är ju nice. Jo. I det här huset? Ja, där. Den har skjutit inte sönder. Skjutit inte sönder. Nej. Ah! Oh my god. Snälla, vi går ner här! Nej! Jag var ju passen där och körde till stormen där. Gud vad Viktor dampar nu alltså. Ja, Viktor, alltså han är på sitt värsta humör. Vad gör vi ens liksom? Alltså jag är bara... Bara köttet, bara kämpa skiten. Ja! Men vi går ner, för där är ju safeat. Nej! Ah, vi går! Det sa jag precis! Vi går åt! Hörrni, kolla! Jaha, där! Men hur går man dit då? Det finns liksom en... Det finns en flygplan här också. Då kan vi bara köra rätt ut i stormen sen. Okej, men kommer... Ja, en dag så här kör så och sen... Ja, jag antar det här är nice. Okej, vi kan ju sätta ut en smattrare här. Vänta. Men, oh my god, flygplanet. Snälla, nu kommer det där ramla ut i vattnet. Någon bygger, någon smattrar, någon smattrar. Jag smattrar. Okej, alla smattrar någonstans. Okej, men jag kan inte smattra här. Den här står helt fel här. Vi förstör bara den här. Ja, skit i den. Viktor tvingar dig att han ska ta över Vilma. Ja, alltså, Viktor han är sur. Kom igen, cirkeln. Vi måste ha cirkeln. Ja, en bil. Men var finns det bilar här, Viktor? Nej, var finns det bilar här, Viktor? Tell me! Ta en bil och... Nej, ta flygplan och... Jo, alltså, vi sitter här. Nej, Vilma, det var ju osmarsamt. Jo, men... Undrar om man kan ta en ballong här och sen köta det. Nej. Okej, vi chillar lite. Nej, vi ska fasen inte chilla lite. Vi ska dra direkt. Nej. Vi kommer bara dö i stormen. Jag drar nu. Jävlar, alltså vad. Där är ni redo. Ja. Ja, vi tar inte. Ska vi ta dem? Ja, ja. Ja. Bakom oss. Ja, ja. Här. Vi ger dig en tappare. Bara
jag nog inte. Jag har knockat en. Bra, en är här Ingvar, hos mig. Kom igen. Hos mig. Här Ingvar. Nej. Han är här precis. Ja. Jag har Lars där. Jag tar inte. Jag har inga material, filma inte. Här. Han tog full damage. Stormen. Måste tänka på stormen också. Jag har high gun nu, jag tog Lars med den, ta den du också. För nu är jag jättelåg så... Fan, skit är med bara. Jag har hit big beast. Kanske. Jävla två HP. Jag kommer dö. Nej. Kom igen nu snälla. Nej då. Det är ett skämt alltså, för riktigt. Det är 0,1 ifrån. Inga tar Lars för den där och... Tacka bara Lars. Vad är det här? Ja. Där är en ny Lars-bädd, vad fan. Ingvar, du måste... Ta Lars-bädd jag har satt ut. Ta en riktig gung där Ingvar, ta en riktig gung. Vänster. Nej, dra på stormen kan... Bra, och sen drar du nu. Dra därifrån. Var är de? De är där framme. Bygger in det bara. En grabb är fram. Nej, fortsätt. Här är han. Nej, gå in nu! Jarro! Där har vi er! Såja! Han var i stormen tror jag. Ja, varför jag tog han? Nej gud vilken noob han var alltså. Jag tänkte ju såhär, jag har inte behövt att träffa alla fel. För han du dödade där nu när du sprang ut i stormen, det var ju, han var ju den som var bra, bäst där ju. Det var ju, alltså. Ja, han var ju den där. Om du inte hade fått honom så. Ja, jävlar alltså. Nej, det tar den där kisten också. Ah! Loma! Ingmar, jag failar. Stenhårt. Ilma, revivar Gunnar. Tackar. Ingmar revivar, jag måste salut. Hjälte alltså. Men det fanns en kista och en lama. Oj, radiogrejen. Alltså, nu kör vi. Jag kan igenom. Ja, vad sur. Det måste ju nästan bli en video alltså, det där gamet. Ja, jag tycker faktiskt. Succé att jag spelar in det. Jag bara såhär. Samma förlusten. Nu kör. Ja, ibland så börjar jag bara spela in det i slutet av gamesen. Nu blev det ju succé. Man klatschar... Klatschar en mot en. Eller ja, det är inte så mycket klatsch. Klatsching av Ingmar. Ja, men det var ju typ bättre än en mot en. Alltså. Det var ju typ en mot tre där egentligen. För det var ju fyra kvar. Ja. Ingmar. Det var en mot tre egentligen. Det är sinnes. Jag tänkte såhär, en mot tre var nu kört. Ja, var ja. Om alla liksom var på ett och samma ställe. Vänta. Alla. Jaha, jag tror det var plan. Kubbar nu då. Alltså, vad betyder alla kubbar? Vad betyder det? Springer liksom. Ja, springer. Löpa liksom. Ska vi se om det är några shit eller? Det kommer vara några som kommer vi dö. Ja. Det är alltid det här, om vi bara ligger lågt i början, det är då det går bra. Men det var ju några shifty, jag såg i det, men... Men, så vi bara springer rakt igenom shifty, ja. Ska vi bara skita i att vara här, eller ska vi... Ja, ni går rakt in, alltså. Ja, alltså, jag tar det här. De får ju komma, vi är ändå fyra persen, alltså. Ja, jag såg bara två i luften här, alltså. Det löser vi. Ja. Tänk om vi tar en till vinst här, det är inte så roligt. Nej, det laggar jättemycket med. Nej, men vi springer in i cirkeln. Där står ju en himla grabb.
What? Han bara stod där och chillade, jag dödade honom. Han började, ja men alltså han stod där helt still och typ siktade in sig på mig och så började jag skjuta på honom. Ja, det laggar brål mycket för mig. Vill ni ha en tjejbitchen som ligger här? Vilma kan ha en jag kan väl ta den. Jag är i alla fall nöjd om vi kommer till femma eller något. Ja. Femma är inte så mycket skådstörd tillbaka. Vilma, har du plats för minifils, Vilma? Ja, oh, har du tagit dem då? Ja, oh, vad är det? Ja, det är folk som skjuter. Jävlar vad lågt det är nu. Här har du bandage, Ingvar. Ingvar, ge minus, Ingvar. Träffa en 48 här. Var? John Wick, alltså. Ja, bra. Kan du resa? Han var streamer också. Men nu måste jag springa på stormen. Men vad heter det? Vilma dog. Jäklar, var det redan 12 pers kvar. Ja, det är dropp här, säger Vilma. Vänster, säger Vilma, att det är dropp. Okej, okay. Ja, jag sa det. Men du vet, det är stormen, Vilma. Så. Vi tar det här, Ingvar, kom. Vi måste gå och samla det. Du kan inte bara gå där. Jag har en jättebra lugn. Ja. Det skulle inte vara bra med en penis, men nej. Här kommer det vara bra saker. Var, någon skyddar mig nu då. Oj! Vad gör de? Jag vet inte. Jag bara sköt och missar varandra skott. Det känns så ostabilt att hoppa runt så. Aj, aj! Ja, där är de. Vi tar... Ska vi ta Rift to go? Nej, ja, nej, jag köpte mot honom. Jag måste... Jag dödade honom. Bra. Let's go, kom igen. Vi tog Rift to go. Vad säger du, Vilma? Nej, jag skiter när den här jäveln alltså. Alltså den där. Ta den du, Ingvar. Nej, jag har skar. Ja, vi har två stycken och råkar fram. Ska vi ta den här då? Ska vi pusha någon eller ska vi bara... Nej. Var ska vi? Ska vi inte upp på det här berget bara? Det här är jättefint, Ingmar, du är redan för... Ja, där är det rackare. Fan, sen han skulle vi ändå kunna köpa på. Vi tar han eller? Nej, shit. Ja, okej. Ja, nu är det för sent då. Nej, nu är det för sent. Okay. Fan, jag borde ta honom egentligen. Han är ju ensam där uppe. Ja. Fast vi kan ju... Fan, nu har vi low ground också. Ja. Ska vi upp mot honom alltså? Ja, vi köttar upp. Han ska ner. Han är där själv. Ja. Så, ja. Eller så. Ja, jag har ett medkit. Det var viktigt att jag tog det istället för den där, eller hur, Ingvar? Jag bara, aja. Jag tror det är väl på två. Ja, kan vara det. Jag tar grapple där. Kom igen, hörni, det här tar vi. Om det, vi har haft så här många pills. Vad fan är det jag droppat? Du har tagit många innan, så vi kan inte ta en sån. Här är någon, nej, vad Gunnar. Ja, jag har kört upp lite här. Vad är det jag ska ta hela tiden? Men varför är det så jävla viktigt? Ja... Okej, okay, vi har en jäkligt bra läge. Nu får vi inte bara wasta bort det här läget, alltså. Nej, finns det någon pers? Okej. Men det här kan vi inte förlora! Om vi förlorar här, kommer vi riktigt skjuta mig själv! Jag kommer skjuta mig själv! Aha. Det finns inte, men vi håller platsen här nu, vi håller inte på. Ja, för fan alltså. Vad gör vi alltså? Och om man drar så säger man till. Vi kommer dra fall damage när stormen kommer här. Vi får inte vara så passiva nu liksom. Vi ska vara bra, vi är tre mot ett. Passiva, vad är det för jävla ord? Alltså defensiva liksom, vi får inte fega så mycket. Han är nu, han kommer dö av stormen. Om vi ser honom attackerar honom direkt. Då smattrar vi honom direkt alltså. Alltså, om vi vinner här... Håll koll nu, hörni. Kolla lite runt omkring. Men håll käften nu, Ingvar! Håll käften och spela spelet! Ja, men han är jättedålig, för om han skulle vara bra skulle han pussat oss och liksom så. Hörni, ska vi inte dra nu? Vi drar. Ja, för annars kommer vi dra för sig. Ja, det blir för stressigt då.
Ja, han är i ett annat hus här. Han kanske är här. Nej, var han inte. Han kommer säkert bara dö i stormen, tråkigt. Kan jag inte försöka kill. Få honom så jag får en kill? Ja, okej. Och nu är jag kommer riktigt skjuta mig själv. Jag kommer skjuta mig själv. Han är där, han är där. Så ja. Nej, sorry. Så ja, det är let's go. Nej, jag bara kände bara för att få honom liksom, jag vet inte, ja. Ja, men det är inte jäkla. Ja, men det är mycket bättre än att man blir knockad. Han måste vara från, men han ska inte på honom egentligen. Två, tror jag. Tre. Okay. Ja. Back to back wins, alltså. Man är inte lika glad ändå. Ja, det är han. Liksom. Två, jag två i rad, vad händer?